Hej och välkommen till 14:e avsnittet av Aktieskolan grundkurs. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00. Ifall du inte har tittat på de tidigare avsnitten, gör gärna det. Detta är nämligen en sammanhängande kurs som går från A till Ö för dig som precis har börjat eller för dig som vill börja spara i aktier och fonder. Nu börjar vi närma oss slutet av den här kursen och idag ska jag prata om lite grundregler som man bör ha i åtanke när man lägger upp sitt sparande på börsen. Tryck gärna på prenumerera så att du inte missar kommande avsnitt. Vi drar igång direkt med första grundregeln. Investera inte pengar som du inte har råd att förlora. Börsen innebär en risk och den är långsiktig. Så investera inte pengar som du kan komma att behöva inom en snar framtid och inte heller pengar som du inte har råd att förlora. Jag tänkte också nämna något som heter värdepappersbelåning som innebär att man investerar lånade pengar. Många avråder från detta, men jag tycker faktiskt att det kan vara en bra grej om man gör det på rätt sätt. Först och främst så ska man inte syssla med värdepappersbelåning som nybörjare. Och de lånade pengarna bör man verkligen placera i stora stabila bolag. Eftersom att det är ändå lånade pengar man investerar och det är dumt att bli av med dem. Men framförallt så ska du ha råd att betala av det här lånet även ifall allting skulle gå åt pipan. Och fördelen då med att använda sig av värdepappersbelåning det är att man får en så kallad hävstångseffekt. Enkelt förklarat så betyder det att du får större rörelse på dina pengar. Ifall börsen går upp, då går börsen mer upp med hjälp av en hävstång. Och går börsen ner så går den ner mer med en hävstång. Så det betyder helt enkelt att visst, risken är större att du förlorar mer pengar än utan belåningen. Men du har också chans att tjäna mer pengar än vad du har gjort utan belåningen. Men som sagt, återigen, det här gäller att du vet vad du sysslar med och att dina investeringar är sunda och långsiktiga. Nästa grundregel. Gör en egen analys. Det är så lätt att lyssna på tips från andra. Man kan se hur Facebook svämmar över med propagandaliknande lovord om vissa bolag. Men problemet är att man vet inte vilken kunskap de här personerna som gör de här inläggen har. Eller som ger de här tipsen. Så att därför måste man alltid göra en egen analys. Det är jätteviktigt. Och ju mer man lär sig, ju bättre analys kan man göra. Men även som nybörjare så finns det några punkter som man kan kolla på som är väldigt värdefulla och som liksom är grunden i allting. Och det är, vad är företagets affärsidé? Det är det första steget. Att man faktiskt förstår vad bolaget sysslar med. Vilka produkter eller tjänster har bolaget? Och tror jag att de här produkterna eller tjänsterna kommer vara attraktiva även i framtiden? Det är kanske är dumt då som till exempel GameStop investerar i ett bolag som håller på med fysisk handel av tv-spel och sådär. För att det kommer nog inte finnas någon direkt framtidsmarknad för det. Hur skiljer sig företaget mot sina konkurrenter? Har det något försprång någonstans? Har de en bättre affärsidé? Hur ser det ut där? Kolla på konkurrenterna. Vem är vdn? Verkar han vara bra? Är han förtroendeingivande? Och sist men inte minst, går bolag med vinst? Här kanske det krävs att man har lite större kunskap för att kunna gå in och kolla på årsbokslut och såna här saker. Och det kommer jag gå igenom mer i den mer avancerade kursen. Men det är ganska viktigt att få en uppfattning om. Går bolag med vinst? Blir vinsten större eller blir vinsten mindre för varje år som går? Tredje grundregeln. Investera inte med dina känslor. Känslor är jättebra, det är liksom en nödvändig grej för att vi ska kunna fungera i samhället.
Men när det handlar om investeringar så bör man utesluta sina känslor och istället fatta rationella och objektiva beslut. Ett exempel, det är folk som liksom resonerar som så att nej, men jag vill inte sälja av aktien i det här bolaget för jag ligger back där. Deras resonemang är liksom att så länge man inte har sålt aktierna så har man inte heller gått förlust. Och ja, alltså det är ju bättre då att fråga sig, kommer de här pengarna göra bättre nytta och få en bättre tillväxt än något annat bolag? Ofta så de här personerna som resonerar som så tror jag inte egentligen tror att de här aktierna kommer att stiga igen. Men de blandar in sina känslor i sin investering. Det är bättre att sälja av om du inte tror på bolaget och investera dem på nytt. Förluster hör till, alla gör förlustaffärer. Det viktigaste är att man liksom, ja men vad kan jag lära mig av det här? Hur kan jag vända det här? Hur kan jag använda de här pengarna på ett bättre sätt så att jag förhoppningsvis då får tillbaka mina pengar och lite till. Nästa grundregel, spara långsiktigt och regelbundet. Jag har nämnt det flera gånger förut, men det är den absolut viktigaste byggstenen för att skaffa sig ett framgångsrikt sparande på börsen. Börsen kan gå ner kraftigt under kortare perioder, men över tid så har börsen alltid gått upp. Och även den här ränta på ränta-effekten, den behöver lite tid på sig för att ge ordentligt med effekt. Och den vill man verkligen inte gå miste om. Men även då regelbundet sparande är viktigt. För att du vet inte om du står inför en börsuppgång eller en börsnedgång. Så genom att spara regelbundet kommer du köpa in det både till höga aktiekurser och till låga aktiekurser. Och på det sättet får du en stabil genomsnittlig inköpskurs. Det finns två väldigt vanliga ordspråk. Dels sitt still i båten. Och dels mer pengar har förlorats genom att försöka undvika en börskrasch än att vara i den. Och det syftar just på det här. Att det går inte att tajma börsen. Det finns så många som har försökt att sälja av sitt innehav inför en nedgång. För att sen i förhoppning då kunna köpa tillbaka det billigare. Men de har ofta förlorat väldigt mycket pengar. Så långsiktigt och regelbundet, det är det vinnande konceptet. Nästa grundregel, köp innan uppgång. Det är jättevanligt att nybörjare går in på den här vinnarlistan på Avanza till exempel. Köper en aktie som de ser har gått upp mycket det senaste. För att de tror att det är någon slags signal på att bolaget går bra och att det kommer fortsätta åt det hållet. Tyvärr så tror jag att det är mer regel än undantag att aktiekursen snarare faller efter en kraftig uppgång. Just för att den behöver ner och stabilisera sig där nere när den har haft den här kraftiga uppgången. Och man bör inte kolla så mycket på den här historiska avkastningen för den säger egentligen inte så himla mycket. Man vill ju köpa in sig innan den här uppgången kommer. Och därför är det betydligt viktigare att kolla på andra saker som vad finns det för planer för bolaget i framtiden? Går bolaget med vinst? Ökar bolagets vinst eller minskar den? Sådana saker. För att det är jättesvårt att säga om ett bolag kommer gå upp eller ner. Och därför är återigen långsiktigt och regelbundet sparande det absolut bästa. Nu ska vi prata lite om riskspridning. Det är säkert ett uttryck ni har hört tidigare, men lägg inte alla ägg i samma korg. Marknaden innebär alltid en viss risk. Och det kallas för marknadsrisk. Och det kan vara, alltså det är marknaden på högre plan. Det är liksom konjunkturer, inflation, ränta. Sådana saker man inte kan påverka. Och det påverkar antingen alla bolag eller bolag i en specifik kategori eller i ett specifikt geografiskt område. Sen har vi också någonting som heter bolagsrisk. Och det är risken som är förknippad till bolaget du äger aktier i. Det kan till exempel vara risken för konkurs eller risken för att bolaget går med förlust istället för att gå med vinst som det gjorde förra året. Alltså att bokslutet är dåligt. Och bolagsrisken förknippar man ofta med aktierisken. Och det är till exempel då risken för att aktiekursen går ner. Eller att efterfrågan på aktierna i det här bolaget minskar.
Men bolagsrisken då, den kan man faktiskt påverka till skillnad från marknadsrisken. Och det kan vara till exempel genom att välja bolag som har en lägre bolagsrisk. Och det är till exempel stabila bolag som går med vinst, som har en kompetent ledning, som har ett tryggt ägarskap och som har låg skuldsättning. Och genom då att fördela sina pengar i flera olika bolag så minskar man bolagsrisken markant. Har man alla sina pengar i ett och samma bolag, då är bolagsrisken maximal, den är total. Men placerar man sina pengar i lite olika bolag, gärna då stabila bolag som går med vinst och som är trygga, då kommer bolagsrisken att minska drastiskt. Och sen finns det också något som heter branschrisk. Och det är alltså risken för att en bransch drabbas av kris. Det kanske är så att, till exempel nu corona. Folk går inte ut på restaurang mer. Nu är det inte så många restauranger som är börsnoterade. Men det är till exempel en branschrisk. Skulle man placera alla sina pengar i restauranger nu i corona så hade antagligen portföljen gått väldigt dåligt. Så man behöver helt enkelt placera sina pengar i olika bolag, i olika branscher, men också gärna på olika marknader då, alltså i olika länder. Och hur många aktier då man ska ha i sin portfölj, det varierar lite, det finns olika uppfattningar om det. Men jag skulle säga 8-14 bolag, det brukar vara ganska lagom, för att då är det ändå så pass många så att man sprider risken bra, men samtidigt så är det inte så många så att det blir svårt att hålla koll på alla bolag. Man vill ju ha lite koll på bolagen, hur de går, när det kommer företagshändelser eller bokslut och sådär. Till sist, håll dig informerad. Det är viktigt att hålla sig informerad i de bolagen du äger aktier i, annars kanske du missar viktig information. Och det viktigaste då, det är att ha koll på de här pressmeddelandena som bolaget själv skickar ut. Och de hittar man ofta på sin internetbank om man går in på sidan för det här bolaget du äger aktier i. Och det som är absolut viktigast tycker jag, det är att man kollar på de här finansiella rapporterna. Till exempel kvartalsrapporter som alltså kommer ut en gång per kvartal. Så att du kan, även om du liksom inte är jätteduktig på att läsa av de här, så ändå så att du får en uppfattning om, går bolag med vinst eller går det inte med vinst? Hur går det rent ekonomiskt helt enkelt? Sen kan det också vara en god idé att till exempel lyssna på poddar eller läsa tidningar. Inte bara för att hålla sig informerad utan också för att det brukar vara ett ganska bra sätt att lära sig hur börsen fungerar på ett djupare plan. Det var allt för idag. Ifall du gillar den här videon, ge gärna en tummen upp och tryck på prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt. Nästa vecka kommer jag prata om lite grundläggande bolagsstrategier, så missa inte det avsnittet. Jag blir jätteglad ifall du vill lägga en kommentar om vad du tycker om den här kursen. Både vad som är bra och vad som är mindre bra. På det sättet hjälper du mig att göra den här kursen så bra som det bara går. På hemsidan ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok att köpa för en billig peng. Det är den som står här bredvid. På det sättet stöttar du mig, men du får också tillgång till hela den här kursen nu direkt. Och det är alltid bra att ha en bok som komplement. Jag vill också tipsa om Facebookgruppen som också heter Ekonomisk frihet för alla. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Tack för idag och kul att du har tittat.